Ja, Klasse, kock gör julens mat. Den är verkligt delikat. Korv och skylta liksom blev en pastej. Far, fiol och nybakt bröd. Och så julkål som är röd. Kokt potatis som du får gratis av mig. Och man blir ju nästan lite hungrig, tycker jag. Skinka från en schack på gris som jag kokat på min... Och man blir ju nästan lite hungrig, tycker jag. Skinka från en stjärt på gris som jag kokat på min spis. Strömming, lutfisk gjort på långa och säg. Risgrös, gröt och inlagd sill. Revbensspjäll och lite till. Hela dagen det trivs i magen på dig. Ja, det är ju mums, Filippa.